Alltså det är du, Greta lilla. Vad roligt att få se dig här. Vad många fina saker du har här. Ja, du rider med Herkules. Det är Silla, det kan bli. Jag har aldrig sett en sån sjuk häst. Det är bara blågor och feber. Jag tror inte ens han kommer att överleva julafton. Vad ska du ha för den här fina? Nej, du kan ta det. Gratis. Jag tar det. Vad du är snäll då, den Greta. Kan jag gå in den sista gången och träffa honom? Nej, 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 stanna där du är. Inga besök, inga besök. Doktorn har sagt att han får inte störas. Han ligger på stallgolvet död. Vad var det? Det är ryckningar som de får vid slutet. Det är nog inte långt kvar nu. Släpp ut hästen så snart som möjligt. En frisk häst blir lätt otålig. Va? Är hästen frisk? Ja, det är allvar. Du ska bara säga så. Ursäkta, det är lika bra att ha sin bestånd. Missförstånd allt samma. Men han var sjuk förut. Stora att han var. Han var alldeles frisk. Storskojare. Alltså, ursäkta. Det är missförstånd. Men allt. Kommer aldrig mer tillbaka till Storgatan 15 i Rulle. Mina pengarna då?